Hello Queens and Kings, Hedlund här från Nördigt.nu. Du kan nå mig som vanligt via Nördigt.nu eller våran Facebook eller Twitter. Jag har ju ett tag pratat om att jag funderat på att göra såna här Let's Play-videos. Jag tänkte börja med Train Simulator var tanken och se om det finns intresse. Och så får vi se var jag hamnat till slut. I slutet, om jag gör några mer spel. Så att det här är mest ett test. Ber om ursäkt för mikrofonen, den är inte toppkvalitet, absolut inte. Men är det så att det finns ett intresse så finns det ju anledning att investera i en bättre mic. Det jag tänkte göra är en liten snabb video om Train Simulator 2013. Försöka förklara varför jag tycker att det är så himla kul utan att Berglöf avbryter mig och tycker att jag är dum i huvudet. Vilket han har all rätt att göra. Det är lite udda, men det här kommer ju, alltså mitt tågintresse kommer ju från någonting som bottnar väldigt djupt i mig. Så jag tänkte förklara varför bara. Ge dig ett kort scenario och visa hur det ser ut. Normalt har man ju scenarier som är antingen användarskräddarsydda eller gjorda av railsimulator.com, de som ger ut spelet eller gör spelet. Och då kan det vara ett scenario att ta ett passagerartåg i tid och det blir ett elfel halvvägs och så får du stå en stund, men så ska du ändå försöka hålla tidtabell. Jag tänker bara göra ett quick drive scenario för att visa hur spelet funkar lite grann och prata om varför jag tycker om tåg så mycket. Och så är det så att det här är någonting du vill se mer utav, så tveka inte att hojta. Kommentera på nördigt.nu eller på YouTube-kanalen. Två heads up innan jag börjar. Jag har två moddar som jag har skaffat från armstrongpowerhouse.com. Den ena är en ljusmod som gör att spelet får lite mer HDR-ljussättning i sig. Det andra är ett ljudpaket till tåget jag tänker köra. Det här är några av dem som jag har. Men det tåget jag tänker köra är det här, Electrostar klass 377. Den som jag markerade där nu. Jag kör med en Xbox-kontroll också, funkar alldeles utmärkt. Det tåget har jag köpt ett ljudpaket till där de har helt enkelt gått ut med mikrofon och gjort ett snyggare paket och mer verklighetstroget ljudpaket till det här tåget. Och jag körde så mycket så att jag tyckte att det var värt att investera 60 spänn i. Och det var det! Nu kanske du har tappat intresset för att tåg är inte alls din grej. Men bear with me, jag ska försöka förklara varför jag tycker det här är så fascinerande. Det här är mina tåg. Electrostaren är en av mina absoluta favoriter, men sen kommer nog, alltså jag har inte så mycket för ånglok och sånt där, utan det är eltåg det som gäller, och jag har fastnat absolut för den brittiska järnvägscirkusen, om man säger så. Det är verkligen helt otroligt coolt. Jag tänkte försöka visa spelet från sin allra bästa. Oh, hur många vagnar ska jag ha? 7, 8. Vi tar 8. Jag tänkte visa spelet från sin allra bästa sida genom att ta ett paket från ett DLC-paket, eller rättare sagt ett kartpaket om du vill så. London Faversham High Speed tänker jag ta, som är från Train Simulator 2013. De här andra var tillgängliga som London to Brighton och Portsmouth Direct Line, var båda från Train Simulator 2012, men drogs då över till 2013. Allt DLC följde med när du uppgraderade, vilket också skedde automatiskt för de som hade TS12 då. Men de är inte lika välpolerade och vackra rent utseendemässigt så som till exempel då London Faversham High Speed är, eftersom det tillhör det nya spelet. Så att jag vill visa spelet från sin allra bästa sida. Så vi väljer ett London Faversham High Speed. Vi tar Faversham plattform 1 till, ja, vad ska vi ta? Gillingham, jag har ingen aning. Jag kommer inte köra hela rutten. Chatham. Det låter som så här. Tainham. Det är en station, tror jag. Två stationer kanske. Ta den. Det blir en kort resa. Så kan jag välja miljö också. 07:30. 8 en sommarmorgon. Det blir nog bra. Där är scenariot. Så nu kommer det inte vara, det här är ett quick drive scenario, så nu kommer det inte vara någon så här stopp eller någonting. Spelet lägger själv in flera tåg som kommer passera och sådär, men det kommer inte vara lika mycket som när man kör ett riktigt scenario efter en tidtabell och sådär. Men det här är mer för att visa hur det funkar och varför jag gillar det här. Så då laddar vi. Och det här kommer väl ta 2 miljarder år som vanligt i simulator fashion, så vi trollar lite. Tada! Inne i hytten. Här ser vi att klockan är 08:00 i spelet. Mitt mål är
Tainham, plattform 1. Den ligger 4,09 miles härifrån och det ser du nere till vänster på displayen. Hade det varit ett scenario där jag hade haft en tid att passa, då hade du sett en tid vid snabelat där och sett att jag måste vara på nästa station där. Och jämföra den tiden med min ETA här till höger, som är då min beräknade ankomsttid, som är 6 minuter över 8. Så att resan kommer ta 6 minuter, men jag har ingen tid att passa, så skit i det så länge. Ytterligare till vänster så ser du en G-kraftsmätare som helt enkelt du måste ha koll på om du kör ett passagerartåg, för att se till att resan blir bekväm för passagerarna. Inget konstigt där. Om det är ett godståg så spelar det mindre roll. Jag brukar faktiskt köra med den här displayen. Så, för att jag har lärt mig hur tågen fungerar och hur mycket jag kan bromsa in. Men för att visa spelet så tänker jag köra med den här full display nu. Du har hastighetsmätare, allting är miles just här eftersom det är i England. Du ser att den tillåtna hastigheten är 15 miles per hour, ser du precis under min hastighet som är 0 nu då. Och det kan du också se på den här skylten här framme. Där, 15. Vi står vid en plattform, det här gillar jag med det här spelet. Nu kommer frameraten gå ner lite grann förmodligen, för att den brukar göra det när det kommer tåg. Alltså, spelet i sig är inte så mycket assets ute i naturen och sådär, men tågen kräver väldigt mycket arbete från datorn och då brukar frameraten gå ner. Och titta, här kommer ett tåg också. Det här är en klass 395 Javelin, snabbtåget som transporterar många ur publiken under OS. Den kallas därför Javelin, är döpt efter massa OS. Brittiska idrottare också, OS-hjältar. Där åker det förbi. Tjoho! Jag gillar de här själva cabben, alltså det är riktigt snyggt. Den där ska vi klicka i. Det behövs inte, men jag är nördig nog att göra det. Det är en DRA, det är en Driver's Reminder Appliance. Jag kan inte köra tåget om jag inte klickar ur den där. Det är en sån här säkerhetsåtgärd som brittiska tåg har. Sen ser du den här solrosymbolen, den där. Den ska vi prata om snart. Den kommer att plinga, nämligen så här, när jag sätter... Gör så här. Men så plingar det inte bara därför. Ha! Roligt. Det jag gjorde nu, det är att du ser spakarna här. Den röda är kombinerad gasbroms. Den blå är reversen, det vill säga att du bestämmer riktning tåget ska åka i. Och den utsuddade här svarta är broms på de tåg som inte har kombinerad gas och broms. Så nu kommer jag inte använda den eftersom den är... Den behövs inte. Längst ner ser du själva kartan. Jag står vid Faversham plattform 1 med mitt tåg. Då ser jag hur långt tåget är och att alla vagnar träffar plattformen i och med att jag är i gröna området. Jag ser också att det kommer en signal om en punkt, det vill säga den här signalen. Så ser du den på kartan också i form av den här som är 0.01 ifrån mig. Och sen ser jag nästa hastighetsgräns på 60 miles per hour, hur långt bort den är. Så då kan jag se vad som dyker upp framöver. Det är lite så det funkar. Det här tåget, jag ska faktiskt slå igång lyserna, fast det kan jag göra från utsidan. Där har du tåget. Det här tåget är en Electrostar 377, tillhör London Overground, som är då motsatsen till London Underground. Och nu blir det nördigt. För att London Overground är alltså som våra pendeltåg, om det är Pågatåg eller pendeltåg i Stockholm, eller jag vet inte om det är Norrlandstrafik, det heter det, Upplandstrafik, jag är osäker. Men i alla fall, det är ett pendeltåg, så svårt inte du förstår, jag ska tända lamporna. Tjoho! Så att det, daily commuters, pendlare till och från jobbet. Och det är sånt jag ska köra där. Jag gillar det här utav flera olika anledningar. Men det som gör att det här skiljer sig från svenska tåg som du kanske ser är just att det inte är några kontaktledningar ovanför taket. Även om det då står det här. Danger overhead live wires. Jag gillar såna här detaljer. Kolla bara, det står såna här varningstexter som går att läsa. Det är ju simulatorernas stora styrka. Jag vet inte vad det står. May he be big. Big, och där är någon superhjältesymbol. Det är säkert så. True story. Här går det säkert att läsa. Danger live shoegear. Tror jag att det ska vara shoegear? Shoegear. Det här är helt enkelt den strömtagande foten. Som du säkert vet så finns det två sätt att driva tåg elektriskt idag. Och det är med linjer. Det är strömförande ledningar ovanför
och det är strömskena nedanför. I Sverige är det vanligast med strömledningar ovanför för att det är säkrare. I England har man stora problem med folk som ska gena över järnvägen här. Åh, vi ska ta oss till en fest här borta! Puff, över staketet. Yay! Och så kommer de åt den här, den tredje strömförande skenan. Zitt! Och det är omedelbar död. Jättesorgligt och tråkigt och det blir så himla trist stämning bland vänner och bekanta. Därför är det säkrare att ha linjer, eller linjer, jag säger wires tänker jag. Och jag vet inte varför jag tänker linjer. Bra hjärnan, jättebra, way to go. Därför är det säkrare att ha strömmen i trådar ovanför spåret. Men det är också dyrare att installera. Men Sverige har valt att ha det så, jag tycker det är bra. Det funkar jäkligt bra. Men London har ett mycket mer utbyggt tågsystem också, många fler människor. Så att det är väl en kostnadsfråga kanske. Varför de har gjort så här. Det här tåget drivs via den tredje skenan. Det finns ett till system för el också. Det är den fjärde skenan som Londons tunnelbana har bland annat. De har en skena i mitten och en vid sidan. Men det behöver vi inte gå in på nu. Så nördiga ska vi inte vara. Det här är den tredje skenan. Jag tycker om den tredje skenan. Varför vet jag inte riktigt. Men jag tror att det har att göra med att jag har haft en återkommande mardröm genom åren. Från när jag var liten där jag drömde att jag gick i tunnelbanan i Stockholm. För det är den enda tåget i Sverige som faktiskt drivs med den tredje skenan. Och det är naturligt eftersom det är billigare och det är lättare att dra såna här typer av elledningar under jorden. Vad det är att dra kontaktledningar ovanför. Men jag har haft en mardröm där jag har drömt att jag har stått vid plattformen så här. Och så har det varit då tåget på väg in i tunneln. Nu är det ingen tunnel här så du får fantisera lite grann. Men tåget har varit på väg och så har jag ramlat ner på spåret och blivit klämd mellan en port som inte finns på riktigt framför tunnelbanetunnlar. Men en portdörr och nära den här tredje skenan. Och varit nära att dö i drömmen. Jättehemskt och du vet, vaknar så här kallsvett, en riktigt sån här vidrig dröm. Den har jag haft återkommande, nu var det många år sedan sist. Men jag har säkert drömt den minst 3 gånger. Så jag tror att det är där någonstans som fascinationen från barndomen ligger över den här tredje skenan. Så det gillar jag mest. Sen drivs ju naturligtvis tåget av diesel också idag. Inte det här tåget då, men ånglok har inte riktigt varit min grej. Eltåg är häftigare. Så där har du tåget. Och det här systemet som britterna har, ska jag bara förklara snabbt, har ett system som heter AVS. AWS, det är Automatic Warning System. Till skillnad från i Sverige där vi har ATC som är Automatic Train Control. Och det, britternas system går ut på att innan signaler och sånt så finns det en sån här liten låda. Woo! Det här är en AVS-låda som säger, gör att tåget säger pling i kabinen när det är grönt ljus och sen säger det när det är gult ljus som betyder att nästa signal är röd. Eller rött ljus som betyder stopp. Svårare än så är det inte. Och det är helt enkelt så ett system som bygger på att lokföraren måste acknowledge, de måste bekräfta att de har fått den här varningen genom att trycka på en knapp. På Xbox-kontrollen är det bara A-knappen, den gröna. I hytten så är det bara den här gula att trycka på, den här. För att säga att ja, jag vet att jag har fått signal. Om inte lokföraren bekräftar signalen vid en varning då, vid gult ljus eller rött ljus, så nödbromsar tåget när man passerar signalen. Och det är en säkerhetsåtgärd, svårare än så inte. Så då behöver du inte fundera på varför det börjar plinga här snart. Jag ställer in den här på 75, för jag ser att det kommer en hastighetsbegränsning. Det här är bara en speedset som gör att jag inte kan passera över 75 eller miles per hour. Just det, jag hade för fasen, jag hade väl 8 vagnar va? En sån här reminder. Så! Så nu tänkte jag köra. Nu står det att dörrarna är låsta, men jag måste ju faktiskt släppa på folk. Och det ska jag göra. Först ska jag visa det här. Det är nog fascinerande, för tågen är väldigt detaljrika. Och världen är också till viss del, alltså det funkar. Oftast så speedar man ju bara förbi det här med tåg. Du ser att han är lite ovanför marken och sådär. Nu är det ingen som sjunker. Jo, titta! Här har vi någon som sjunker ner lite i plattform. Jag kan leva med det. För grejen är den, du susar förbi det här ofta så här. Men ändå så har de lagt tid på att göra så här. Kolla! Det är liksom så Louis 15. Han bor här med sin mamma och pappa. Visst, det händer inte så mycket. Men han bor här. Men det kommer jag aldrig märka när jag åker tåg här borta. Här borta. Okej, nu vet jag inte vad järnvägen... Är det här järnvägen? Ah, det är så stort jag gick vilse! Så, tillbaka.
Jag tycker att det är fascinerande. Jag tycker att det är jättehäftigt att de har lagt ner så mycket tid på det. Tågen är det de asset som tar mest plats. Det är därför frameraten går ner när det blir mycket tåg på skärmen. Men vi, förhoppningsvis ska vi undvika det ganska ordentligt idag. Så ser det ut! Jag vet inte om det är någon som är redo att åka tåg. Innan vi åker så är det ju ett måste att öppna dörrarna och släppa på passagerarna. De är inte bara... Åh, jäklar! Såg du spöket? Hon var gled genom dörren. Jag gillar det här också. Man kan gå in i vagnen och titta på folk. Får säga, om vi hittar nördigt crew på det här tåget så... Han får väl vara jag då. Om det, det är väl den enda svarta killen, eller mörkhyade brun. Tjenare. Ditt hår ser inte så bra ut. Jonas Berglöf? Peter Kjellin? Nej! Jo, han får vara Peter Kjellin. Tove då? Nej, det där kan vara Peter. Snygg Peter där. Ivan. Ivan Ljudbalken. Jonas? Nej, det här var bättre Jonas. Ja, då får det där vara Tove. Det får vara Tove. Så. Jag tror faktiskt man kan sätta sig i det här tåget. De gör så här. Jag hoppar lite mellan kameravinklarna. Ja, titta. Jag kan sätta mig och åka i tåget också. Neat. Jag vill inte åka baklänges. Så. Det här var det tomt i den här vagnen. Anyway, vi ska köra nu. Och jag tänker, jag brukar ju normalt som sagt köra med... jag vet inte om jag sa det. Ja, jag brukar köra med den här displayen för jag har ganska bra koll på mitt tåg. Men jag tänker hålla uppe den där bara för att du ska få en känsla för hur det funkar. Då kör vi! Ska vi tuta bara för att det är kul. Brittiska tåg har alltid två ljud i sin tuta. Ska vi se om det går. Nej, det kanske inte går härifrån. Så! Som du ser är tåget gult också. Det är lag i Storbritannien. Man måste ha gult i fronten på alla tåg så att de ska synas ordentligt. Ja, jag är redo att åka i alla fall. Men jag tror att det har... Alltså mitt... Min... Oj, jag kör bromsa. Bra start. Min kärlek till tåg tror jag kommer från att jag... Min morfar som betydde väldigt mycket för mig, han gick bort för ett par år sedan. Han hade jobbat på SJ, berättade väldigt mycket tåghistorier för mig. Berättade bland annat om tyskarna när de åkte med tågen genom Stockholm central under andra världskriget och hur obehagligt han tyckte det var. Men så lärde han mig massor om systemen och hur det fungerar och sådär. Och sen där han bodde, han och mormor i Dalarna. Mellan Rättvik och Tällberg så låg på, alltså 50 meter upp på tomten så passerade tåget och vi hade en järnvägsövergång i närheten också så att så fort det började plinga så sprang jag i kapp bara för att titta och försöka hinna se tåget och likadant på familjens sommarställe nere i Båstad på Bjärehalvön i Skåne. I Skåne ska jag säga. I Skåne. I Skåne. Måste lägga betoningen rätt. Så fanns tåget i närheten så jag har alltid haft tåg omkring mig va. Jag tycker att ingenjörskonsten är ball. Jag tycker att det är på ett filosofiskt sätt det här med att stå och titta på en räls som försvinner och över horisonten. Att det liksom är oändligt fast ändå inte. Och man vet inte var det leder men jag kan någonstans bestämma själv om jag bara växlar rätt. Det blir väldigt så här, existentiellt. Nu kommer det plinga förresten för nu kommer den här signalen. Titta! Och jag behöver inte trycka någonting då eftersom det är grönt ljus och då är det inga problem. Så tåg har alltid funnits i mitt liv och jag tycker att det är fantastiskt på så många sätt. Kolla! Vilket fantastiskt tåg! Det är så vackert! Och så det här ljudpaketet också som gör att det verkligen känns på riktigt. Nu ska vi göra sådär och se från. Nu är det inte som sagt så mycket annan trafik eller någonting. Det är bara för att visa vad det är som händer. Här kommer det ett W som betyder whistle. Det betyder att det kommer en plankorsning eller en järnvägsuppgång. Måste signalera. Här kommer den. Och jag har alltså spelat... Vad kan det vara då? Så jag börjar bromsa lite grann. Ja. Jag har spelat 130 timmar av det här. Och jag tycker inte att det blir tråkigt. Kolla på det här. Jag ska koppla loss kameran. Du vet när det bara så här, den här passionen, jag kan inte förklara vad det är, men det bara suger tag i mig, jag älskar det. Jag älskar ju naturligtvis tåg på riktigt mer, men nej, det är helt otroligt det här, jag gillar det så himla mycket.
Och jag gillar de här detaljerna i lokförarhytten också. Så här. Den här gardinen. Jag tror till och med det finns en gardin här. Magiskt! Vänta, det var Alfons musiken. Ja, men det passade bra. Jag brukar faktiskt stå upp, inte i riktiga livet, utan stå upp så här när jag kör det här tåget. Att jag känner att jag får en bättre överblick. Jag kan också titta på, jag saktar ner lite nu för att känna att jag har kontroll över vad som händer. Kan också titta på spårkartan, det kan vi göra innan vi kan faktiskt stanna här framme, bara för att det är kul. Och titta, vänta, nu ska vi göra en googling. Hoppa ur! Titta. Nu kommer ju vår station som vi stannar vid där borta. Där försvann tåget. Jo, så jag tänker stanna tåget utan att jag egentligen behöver det här. Men för att annars så slutar scenariot. Då tänkte jag visa en cool grej. Jag vet inte om det är coolt. Kanske är coolt. Nej, skitsamma. Vi åker långsammare här. Vi kan styra tåget här. Jag älskar det verkligen. Det är någon sån där passion i mig som jag inte riktigt kan förklara var det kommer ifrån. Det är jäkligt läckert. Oh, jo, nu kom jag på vad jag skulle visa på någonting. Nu bromsar vi här. Nu är vi stannade och klara. Igen, kolla naturen alltså. Även om jag, det är inte liksom 100... Kommer det tåg här? Ja, men det var en till sån här jävlin att passera. Det här tåget är också läckert. Det måste jag nästan göra en video med. Ser du gult? Lag. Han är laglig. Vi är alla glada. Jag gillar det här. Lummiga skogen och köra igenom. Det är ännu häftigare. Det finns ju vinter och det är liksom oska och regn och sånt där. Så att det är variation på miljöerna och kartorna. Den här delen ser ju helt annorlunda ut när det är vinter. Promise you. Det jag skulle visa var, om jag tycker på back. Så ser du, där är målet som jag ska till. Där är mitt tåg. Och då kan jag också ha översikt på mina objekt och hela kartan. Men kolla på det här. Det här är en karta och det är det som är så jäkla skönt med det här. Det är långa sträckor och de är detaljerade, det finns sidospår. Och så kan du free roama, bara hoppa in i ett tåg och sköta växlarna själv. Fan är jag någonstans? Jag gillar det. Där är stationen jag ska till och där är jag. Och vi har åkt. Och där är tåget vi mötte. Och vi åkte från... Herregud, här borta var det va? Faversham, där var vi. Där var vi. Så att det finns så mycket sköna sträckor att åka på. Den här är faktiskt väldigt bra. Nu ska jag starta mitt tåg igen och avsluta den här videon. Men lyssna bara på det här ljudet. Det här är Armstrong Powerhouse egna ljudpaket när jag startar det här. Jag gillar ljudet. Det påminner väldigt mycket om Stockholms tunnelbana. Nej, jag skiter i att flyga i kapp. Jag gör så här istället. Boing! Kommer det plinga? Nu kommer det förmodligen bli rött för mig sen. Efter Tainham. Tove får skriva i kommentaren eller någonting. Så här, vad heter det? Tainham. Tainham. Det blir säkert jättebra. Nu är det 0,50 miles kvar till stationen. Då kan vi börja bromsa. Det här tåget har, till skillnad från många äldre lok och sådär, väldigt bra bromsar. Så att man kan ta det ganska lugnt. Man kan hålla gas väldigt länge. Men du ser ju G-kraftsmätaren här också, att hålla den i det max gula området. För annars får du minuspoäng på slutrapporten. Det får du också om du tutar för mycket, vilket är jättetråkigt så här. Onödig användning av tuta tror jag titeln blir översatt på svenska. Här ska jag tuta däremot. Det hördes inte det eftersom jag är inne i kabinen. Nu börjar jag bromsa ordentligt här, 80. Åh, kolla!
Vackert. Jag vet inte hur jag lyckades. Nu ska vi se, för det finns... Nu brydde jag mig inte om att titta så mycket detaljer på var jag skulle stanna. Fyra vagnar. Här går hon. Linnea heter hon. Oj, hon har bra liksom rygg så här. Det är hon, jag tror hon har. Nej, får inte sluta nu. No. Ja, hon har i alla fall stark core. 6. Stopp. Ja men titta, jag stannade vid 8. Titta, 8 kvar. Stopp. Titta vad bra. Jag ska ju faktiskt öppna dörrarna också, jag gör det. Sa jag utan att lyckas med det. Jag ska faktiskt öppna dörrarna. Så. Och så försvann hon. Så ser Train Simulator ut. Och så här får jag min rapport. Wheel slippage 0,005%. Det vill säga att jag sladdade inte så mycket. Yay for me. Så funkar Train Simulator 2013. Och är det så att du vill att jag gör fler såna här, vilket jag skulle tycka var ganska kul, men jag bara prata om allting, prata om det ena med det fjärde och visa mer sånt här, så får vi se om jag rör mig över till några andra spel sen. Så kommentera, tryck på like, prenumerera på YouTube eller kommentera på nördigt.nu, så får jag veta vad du tycker. Det vore jätteroligt. Men där var en liten snabb koll på Train Simulator 2013. Bye bye. Åh, nu är inne på nördigt.nu och säg hej bara. Eller Facebook. Eller Twitter. Eller nörd.nu. Take that, Jonas Berglöf.